Vi ska prata om en roman som heter Egenmäktigt förfarande som ju många har läst, över en halv miljon i Sverige, och översatt till, jag tror det är 20 språk. Oj. Nu sätts den upp på Maximteater, nej förlåt, Skala! Nej. Ja. Så är fel, teatern, ja, ja, ja. Asch! Skalateatern sätts den upp, det var Christer Henriksson ni hörde här och Lena Andersson är bjudit in. 26 januari är det premiär i alla fall. Mm. Mm. Och det här är ju så intressant, Lena, den här på många sätt lite märkliga kärleksroman, eftersom många identifierar sig med antingen den ena eller andra eller tar avstånd från dina huvudpersoner. Hur den också i andra länder bara verkar engagera så många. Ja, åtminstone tillräckligt för att översätta och ge ut den. Man vet ju inte hur den engagerar där riktigt, men det får hoppas jag att den gör. Innan jag frågar Christer här, vad tror du själv det handlar om? Esther Nilsson är ju speciell därför att hon som kvinna, finns det ju schabloner, men hon ger sig inte trots att hon får signaler från Hugo Rask att han vill inte, det räcker nu, jag vill inte ha dig, och så ger hon sig inte. Ja, hon får väl signaler åt båda hållen, tycker hon i alla fall, och det tycker väl jag också. Det är så jag tänkte när jag skrev. Hon får både och signaler, och är man förälskad så går man på det positiva. Mm. Och så tar man på det lilla hopp som finns. Det är lite kaxigt att henne inte ta in det andra, för det är ju många som hade gjort det. Ja, det är väl det som gör att hon uppfattas som både intressant och konstig kanske. Mm. Hur har du tänkt när du har läst den här? Du ska ju nu gå in i den här Hugo Rask-rollen. Nej, men du sa så här att antingen så engagerar man identifierar sig med Hugo Rask, nej, jo, Hugo Rask, ja, och Esther Nilsson. Men när jag läste det, jag identifierar mig med bägge två. Mm-hmm. Så jag skulle lätt kunna hoppa in och göra Esther Nilsson också. Du har varit i båda rollerna, ja, nej, i ditt liv. Jag tycker att liksom, i de relationer som jag har genomlevt och genomlever, så är vissa dagar så är jag Esther Nilsson. Mm. Och vissa dagar så är jag Hugo Rask. Och blir Cecilia Esther Nilsson så blir jag omedelbart Hugo Rask. Mm. När hon preciserar sig och vill ha tydliga svar, då blir jag jävligt luddig. Mm. Och vice versa. Mm. Så att det tyckte jag var så härligt när jag läste det. Och det betyder att det inte är så könsbundet, nej, som ju kanske absolut många uppfattar inte den som. Absolut inte. Nej. Det var ju så och jag inte, tänkte. Inte, jag skulle vilja säga, inte klassbundet heller. Mm. Det här handlar ju om konstnär och journalism. Men jag tror att liksom, oavsett vilken klass och vilken bildning man har, så finns det i alla relationer. Nu förutsätter vi kanske de som tittar. Det finns ju kanske de som inte har läst Egenmäktigt förfarande. Hur skulle man snabbt, säger du Lena, presentera de här personerna? Hur skulle du? Ja, de ingår i ett slags kulturliv i Stockholm. Hugo Rask är videokonstnär, bildkonstnär. Esther är poet och essayist och har doktorerat i filosofi och är mycket intresserad av intellektuella frågor. Och hon blir förälskad i honom när hon håller ett föredrag. Och så brakade det loss. Och så egentligen så hon börjar uppvakta honom kan man säga och får svar. Som är dock lite trevande och otydligt. Man kan ju säga att han ibland beter sig rätt taskigt. Kan man säga. Det måste man väl ändå säga. Tycker jag också. Ja. Och framförallt med sin otydlighet. Mm. Men det blir ju något i alla fall till slut. Mm. Och eftersom det har gått så lång tid så tycker jag att det är värt mer än om det hade varit snabbt. För jag har träffat kvinnor som inte står ut. De tycker att nej, Esther, kan hon inte sluta nu? Ja, det har jag också träffat. Hon förödmjukar sig och liksom lägg av. För Esther är det ett okänt begrepp att man skulle kunna förödmjuka sig om man älskar. Och så att den invändningen skulle hon inte förstå. Nej. Vad då förödmjuka sig? Om man är uppriktig med sina känslor, vad skulle det vara att förödmjuka sig? Hon vill få svar. Sen ägnar hon ju ett år av sitt liv åt att försöka förstå vad som hände. Mm. Det handlar ju om modet att vara sårbar. För det måste man ju vara om man gör som Esther gör på något sätt. För man kan ju bli avvisad. Det är bland det värsta många människor vet. Mm. Men hon bryr sig inte, för det här är starkare.
Och det är, tycker jag, häftigt med henne. Vad säger du, Christer? Sitter bara och ser förnuligt där. Nej, men alltså det är så här. Jag har ju redan fått jobbigt på repetitionerna därför att det är ju bara tjejer i ensemblen. Och det är mycket så där, och när man börjar snacka om det. Nej, men det kan inte Hugo Raska på sig. Nej, men då blir han för sexig. Alltså det finns en lust redan nu att platta till honom. Mm-hmm. Och du säger, mm-hmm, nej, det ska inte vara här. Alltså jag tänker försvara honom till hull och hår. Mm-hmm. Och jag tycker aldrig han gör fel. Nu sa du så här att hon är jättemodig, sa du om Ester Nilsson. För jag identifierar mig med honom. Med henne, och det tycker jag han också är. Mm. Och samtidigt kan jag tänka så här liksom... Hur tycker han är modig om du skulle... Nej, men han... han ställer ju upp. Alltså, han är ju... Man kan väl säga att det är en ganska narcissistisk person. Men han stänger ju nästan aldrig ute henne... utom en gång när hon sen går för långt. Mm. När de har en uppgörelse, när han säger alltså, du vill ju bara ha, du tycker du har rätt, du enligt dina exemplariska värderingar. Mm. Men och då konfronterar han ju henne. Men alltså så länge så är det ju så där, därför att jag tror att han tycker väldigt mycket om henne. Mm. Och kan se att det här är en tjej jag skulle behöva också. När de pratar om det här med utilitaristiskt bättre och liksom, så blir jag... Ska vi säga då att det är Jessica Lidberg som spelar? Ja, det ska vi säga. Ester Nilsson. Ja, men det här låter ju väldigt... Det är väldigt viktigt att försvara sin roll, både när man skriver en roll och när man spelar den. Det är helt avgörande att både författaren försvarar sina karaktärer och inte minst skådespelarna. Hur har du gjort då? Du har liksom förflyttat det beroende på vem du skriver? Ja, jag har förflyttat mig. Mm. Det finns passager i Egenmäktig förfarande om man läser noga där alltså man förstår, där det är skrivet så att man förstår hur jobbig hon blir. Mm. Ja. Små passager, subtila vändningar. Där du ställer dig på Hugo, ja, där jag förstår, där jag vet också hur jobbigt det är att ha någon som... man inte vill såra och man vill, och det har blivit fel och man har inte lyckats säga något i tid och man har gett lite för mycket för att det var trevligt just då. Mm. Alltså det är inte så konstigt. Mm. Men när man har varit med om det någon gång så vet man sen att nu är det bara tydlighet som gäller. Mm. Man kan bara göra det där en gång som Hugo Rask gör, för sen det är bara för jobbigt att ha någon. Men det är obehagligt också med någon som har älskat den. Vad händer sen om man kapar? Och det blir tomt. Ja, men man kan bli rädd. Och du menar att den här personen... Ja, man vet, alltså, kärlek är ju så kraftfullt. Så att... Men jag tycker det är så befriande med Ester Nilsson att hon går emot de här schablonerna av ändå hur en kvinna ska eller är ofta ändå i litteraturen. Ja, och det är ju det som kanske speglar sig inte en enda gång faktiskt. Nej. I boken. Man tänker på hur mycket är det du? jag speglar mig kanske oftare ändå faktiskt, men eller rättare sagt jag skriver inte att hon speglar sig, hon kanske gör det. Jo, men alltså jag en del. Ja. Mm. Inte allt för lite och inte allt för mycket. Men och sen så måste man ju, så blir det så helt annat att skriva, det är som ett annan, det blir något annat när det kommer på en boksida ändå. Men visst har hon lånat. Nu håller ju ni på och försöker utforska de här rollerna. Det måste man göra. Du måste göra det här till din egen. Hugo Rask måste ju bli din. Liksom. Mm, mm. Både i kläderna, du får stå på det där. Och allt det. Annat. För det måste ju kännas, annars blir det inte trovärdigt på scenen. Det blir manchesterkostym. Ja, men det som också inte kom som en chock, men när man repeterar det så är det där. Det jag gör ju på något sätt, jag tycker det påminner så mycket om Dr. Glass. Mm, det, som ju du har spelat väldigt länge. Ja, det är en Stockholmsskildring, en kärleksskildring med väldigt bittra övertoner eller undertoner, stilistiskt väldigt skarpt språk. Och samtidigt så är det där att där är det ju Gregorius som hela tiden aldrig får ett eget liv, utan man ser Gregorius genom Dr. Glass ögon eller genom vad hon nu heter, Helga. Helgas ögon.
Och här är det också när man repeterar det, så är det hela tiden, jag måste göra det som Ester har sagt att jag gjorde. Men då är inte jag så säker på att han gjorde så. Nej. Mm. Men det måste jag göra i alla fall. Mm. Och det kan kännas som att jag sitter i häkte. Mm. Så jag väntar på när Lena skriver den här vad heter det, följdromanen eller där, Hugos perspektiv. Hugos eller? Perspektiv, ja. Att du vänder på det helt. Ja. Mm. Som man gjorde på som Gregorius. Mm. Mm. Ja, men det är intressant. Ni hade inte träffats på en resa, förstod jag. Ja, just det. Jag läste någonstans att du var rädd för Lena. Ja, det kanske är lite överdrivet. Jo, men det, alltså, rädd. Ja. Överdriven respekt kan man säga. Ja, men jag tycker därför att det, jag tycker fortfarande att de där krönikerna som jag nästan aldrig läste. Som du nästan aldrig läste? Nej, men alltså, det var mer eller mindre. Nej, men alltså, det är ju sådär, där man får det. I Dagens Nyheter pratar vi om. Ja, när man får den på morgon så läser man det där och tänker på, och det där ska jag läsa. Men så är det så här, nej men inte nu, alltså, för det tar tid. Man får läsa om ibland. Ja, och så, då säger jag så här, spar den där, kasta inte den, jag ska läsa den ikväll. Mm. Och så kommer man hem och så ligger det där. Du ligger där nu, ja, jag tar den imorgon istället. Men har du tänkt på att Hugo Rask har högar med tidningar och gamla artiklar? Ja, det är en kultur och som han ska där läsa. Där finns det en Hugo Rask med. Jag förstår honom precis, jag har också sådana som jag ska läsa någon annan gång. Mm. Men det är ju intressant, Lena, att du har ett sånt... För de som inte har läst de här romanerna och kanske läst dina krönikor, det är ett helt annat språk. Mm. Det är väldigt lätt att läsa jämfört med dina ganska... Det är väldigt spännande med krokiga resonemang som du har i krönikorna. Det är två olika sätt att skriva. Ja, det är helt olika mål med det hela. Ja. Och dessutom, som jag har upptäckt, det upptäckte inte jag kanske riktigt första gången när jag läste boken, för det är en roman och en text. Men nu är det ju, när vi gör pjäsen, så är det ju liksom, då lyfter vi ut dialogerna. Mm. Och så jävla bra dialoger. Mm. Det ser man ju då, ja, när man ska prova dem. Nej, jag tycker mycket om att skriva dialog. Mm. Det ska du fortsätta. Där händer det mycket mellan människor. Ja. I det men som men inte nu, kan, du lämna det, kan du lämna över? Inga problem alls. Nej, jag är väldigt tacksam över att få lämna över det. För jag skulle bara förstöra alltihopa om jag skulle in där och... peta i det igen. Jag är färdig med det här. Och jag har största förtroende för regissören Eva Dahlman. Hon förstår verkligen vad det här handlar om när vi pratar om den här boken. Den har ju satts upp tidigare. Ja. Vad kände du när du satt här i publiken? Ja, jag skrattade faktiskt alldeles för mycket, för det var roligt. Det gjorde du inte när du skrev, eller? Nej, verkligen inte. Verkligen inte en enda gång. Nej, men i Uppsala, den uppsättningen som var förra året, den var bra. Och vi har Karin Parå Jonsson som regisserade och skrev manuset, så att, det blev bra. Jag tror att det är lite mer svärta kanske i boken än det var i uppsättningen där. Visst, är det inte lite mer så i dig också? Mycket mer svärta. Mm. Dr. Glas är ju en... Ja, nej, men jag tycker om det. Alltså, jag tycker... Ja. Vad ska jag säga? Ja, jag tycker om att lyfta fram det. Mm. Alltså, för då blir ju det som är roligt ännu roligare. För det, alltså, det utgår ju ofta från svärta. När saker och ting blir så vidriga som man inte står ut med dem. Det är då liksom även min humor tar sig fram. Mm. Det är intressant hur en berättelse, beroende på vem den landar i, framförallt på teater, hur det blir sen slutresultatet. Mm. För det går ju inte att göra någonting by the book, utan det måste ju verkligen omformas i dig då, till exempel. Mm. Och du måste ju bli... Alltså, risken här kommer bli att Hugo kommer framstå som allt för stark och charmerande. Efteråt kommer man att vara där man börjar på något sätt. Det finns en stor risk med det. Varför tror du det? Jo, därför att Christer kommer försvara den här rollen, han kommer inta rummet. Men det är bara intressant, för då förstår man problemet. Alltså, annars det är många som har tyckt att han är en skitstövel. Ja, men, och då blir det ju på något sätt obegripligt. Mm. Men det kommer inte, om man tycker det, så är det här ointressanta kommentaren, det är väl bara att gå därifrån eller låt bara bli det. Men alltså,
alltså, om det inte fanns något charmerande så skulle det inte vara intressant. Då skulle det inte vara något problem. Då går det inte att begripa vad det handlar om. Nej, och det blir inte ett ögonblick. Alltså, jag tycker det ska vara lite sorgligt. Jag tycker att det ska vara så där. Ja, men de kunde ha fått varandra. Mm. Men så gick det så här. Det, ja, det är ju, för det är ju min tanke med att det här är inte omöjligt. Nej. Men du blir ju inte, du säger att du har lämnat den här historien, men det har du ju inte, för du åker ju runt och människor vill ju att du pratar. Ja, och pratar. Nej, vad jag händer inte, då tycker du? Jag har inte lämnat den så. Jag är väldigt intresserad fortfarande av karaktärerna och av boken och alltihopa. Men jag har lämnat skrivandet av den. Det känns konstigt. Men, för du möter ju till exempel de kvinnor jag nämnde som jag också har mött. Som inte står ut, om det är så plågsamt att läsa. Ja, både och. Alltså, det finns ju också de som säger att jag har skrivit om dem. Och jag har också träffat, som Christer säger, män som säger att jag har varit Ester Nilsson hela mitt liv. Alla kvinnor jag har träffat har varit Hugo. Mm. Så att, och jag tänkte ju aldrig att det här skulle vara könat på det här sättet, utan jag måste ha något kön på dem bara. Mm. Men det var inte min tanke att det här är så här inskrivet i rollerna, utan att man hamnar i olika roller beroende på dynamiken. Mm. Ester är ju faktiskt för ett ögonblick Hugo även i den här boken. När hon ringer upp sin ex-sambo. Mm. Och sen kan det bli en helt annan rollfördelning om man inleder ett nytt förhållande. Ja, visst kan det. Även om man har benägenhet kanske för olika, mer benägenhet för olika. Tycker du att det är kul att åka runt och prata om de här? En del författare tycker väldigt illa om att nu har jag gjort det här och det är så här. Ja, men alltså jag har ju åkt jättemycket och pratat om både den här och Utan personligt ansvar och allvarligt talat och allt jag gör pratar jag om. Jag tycker inte det är så svårt att prata om mina böcker, men det är klart det tar ju kraft. Men det ingår i det hela och det är intressant att höra vad folk hur de läser. Jag har förstått ganska mycket om böckerna av mitt pratande. Sånt som inte du såg när du skrev. Nej, just det. Perspektiv på det. Kommer du skriva en kärleksroman till? Kanske någon gång, men inte inom överskådlig tid. Tror jag. Varför då? Vi vill det. Tycker jag har uttömt temat. Det som återstår är lycklig kärlek. Ja, men varför inte? Ja, men det är så svårt. Då måste man vara mogen. Och det är svårt, för det måste alltid finnas en fond av något kontrast och något svart där, ja. Är det inte så i teaterdramer också? Skulle det gå att göra bara någonting som är... Det måste finnas en svärta. Ja, det måste finnas ett hot. Ett motstånd. Det är nog väldigt svårt. Ett hot, säger du? Ja, ett hot om. Alltså, det kan vara döden, det kan vara en sjukdom. Är väl alla relationer. Hotet är väl att man kan bli lämnad. Ja, visst är det. Och livet självt, där är hotet att man kommer att dö då. Det finns mycket kvar. Men det här att den ska spelas är också spännande. Det kan ju vara så att en föreställning inte är en andra lik, om jag förstår skådespelare rätt, beroende på publiken, va? Nej, men alltså, det är ju alldeles är likt. Nej. Det är inte, alltså, formen är ju sig likt. Mm. Men, och innehållet också. Men det är ju liksom, annars skulle man inte stå ut med att spela teater. Och det skulle vara samma sak på enda kväll. Men det är ju mest det att publiken är olika som gör att man hela tiden är tvungen att parera det på ett annat sätt. Ibland, ena kvällen kan de skratta och den andra kan vara helt allvarlig. Ja, och den kvällen publik. De skrattar för mycket, då blir det mer svärta i det, för då tänker man, nej, det här får jag bromsa lite grann. Så här roligt ska ni inte ha. Och sen när de är väldigt så där svårtillgängliga, så tänker jag, nej, men nu får jag liksom... Det här måste vi lätta upp. Så om det sitter en massa Ester i publiken en kväll, eller sådana som avskyr Ester, om vi säger så, sådana som inte förstår sig på henne, då kommer du att göra dig så obehaglig att man förstår henne. Ja, lite grann. Och tvärtom i och sig. Ja, precis. Spännande. Jag ska absolut titta. Det låter jättekul att få se den här på scenen. Hörrni, tack så mycket. Jag säger en gång kring Skalateatern i Stockholm 26 januari. Premiär.